Det börjar nästan bli så här, om man kan säga kalla två år tradition, så blir det väl här tradition, eftersom jag pratade startups på lördag eftermiddagen förra året i den här salen också. Och då chockerar jag, för er som inte var här så chockerar jag samlingen när jag säger att bry er inte om en startup som ni inte planerar 5 miljoner om användare alternativt 100 miljoner omsättning. Så nu vet ni det, nu vet ni utgångsläget. Eller hur? Den här presentationen, varför det på engelska, var helt enkelt så att jag är jättelat. Jag körde den här i Malmö på Cross Media Lab, som är en internationell tillställning. Och då var det 11 punkter, tennet betyder punkt, för er som inte känner till det. Och nu lade jag till en till, så ni får 12 igen, dussin. För er som inte känner till mig, som har missat mig, som pratar hela tiden, hela tiden, överallt. Så det som är intressant för er så är det egentligen att SwedishStartupSessions.com, så finns det en massa spännande videointervjuer med svenska entreprenörer. Kolla in den, jag har haft en liten lucka nu, men jag ska försöka köra en i veckan här under våren. Och sen Disruptive Leap, som ett sätt att utvärdera och företag, både små och stora, startups och traditionella, pratar jag om imorgon. Men nu sätter vi igång, nu kör vi. För det första, det är svårt att vara entreprenör. Det är, ni kommer få springa in i motstånd. Ni kommer tycka att livet är pest. Det kommer vara folk som inte tror att ni kan. Ni själva kanske inte tror att ni kan. Och om ni då inte gör saker ni verkligen gillar, så kommer ni inte orka med de här sena kvällarna. Jag lyssnade en gång på en amerikansk entreprenör som håller på med kreditkort på nätet och sånt där. Och han sa det: jag är helt ointresserad av egentligen både finanssektorn och kreditkort. Men min passion är att driva fram ett framgångsrikt företag, oavsett vad det handlar om. Så egentligen så behöver inte er passion vara i det startupen kanske producerar eller handlar om. Utan man kanske bara tycker det är så kul att få det här att växa och jobba med människor. Man kanske tycker det är skitkul att bygga webbtjänster. Sen om de handlar om att sälja Mumin-muggar, det är sak samma. Men hitta det här ni verkligen gillar, för ni kommer inte orka annars. Också lev ert varumärke. När ni är på såna här konferenser, ta på t-shirten. Som jag inte har på mig idag. Jag har en annan. Faila mig. Men i alla sammanhang, gå ut där, ta plats, syns. Ta såna här tillfällen, prata om er nya startup, fråga andra, gör små user cases som ni kan jobba på. Nummer två, bestäm er målbild. Ska ni erövra hela galaxen eller vill ni ha en liten lifestyle business? Det är jätteskillnad däremellan. Ska man erövra galaxen, så tar man till viss del en större risk. Man behöver få in pengar. Man ställer sig mer naken, därför att man går ut och verkligen säger: yes, jag kan det här. Jag kan bygga ett stort företag. Jag vill ha 5 miljoner dollar av dig i investeringar. Och jag får plötsligt en massa yttre tryck på mig, för de här investerarna vill ju ha tillbaka sina pengar förr eller senare. Å andra sidan, när man blir livstidsföretagare, när man har det lilla företaget, vi klarar oss, jag får in min lön och kanske lite till, så blir man otroligt sårbar. Därför att det är så lätt att konjunkturen ändras, det kommer människor med mer resurser, kanske bättre kontakter och så vidare. Så tänk igenom vad ni gör och varför. Hitta produkter och inte små features. Vad är skillnaden? Vi har sett en hel gäng startups, framförallt både Sverige och utomlands, som gör såna här små browser-tillägg. Eller små appar som är kul, men som lika gärna skulle kunna gå in i en större. Vi har en som väldigt många använder här, tror jag, Dropbox. Det är egentligen en feature, det är inte en produkt. Därför att det är otroligt lätt för Apple, Google och någon annan att bygga samma produkt.
att de nu är värderade ungefär på $1 miljard beror på att de har fått en väldig spridning. Men den är väldigt, väldigt skör fortfarande, för det är en enkel produkt att kopiera. Och de har fortfarande inte den, även med 25 miljoner användare så har de inte den säkerheten att vi snabbt kan ändra på det. Och det är en enkel produkt att ändra på också, att byta till ett annat, för vi blir inte så investerade. Det är bara att synka upp mot en annan tjänst egentligen. Så tänk på, vad är det ni producerar egentligen? Är det en hel produkt där vi kan låsa in människor på ett bra sätt naturligtvis? Eller är det ett litet tillägg som är kul en stund? Är det en liten app som är kul i 3 veckor? Vad finns tillväxtpotentialen? Hur jobbar vi, som jag pratade på förmiddagen, med API så att vi kan synka ihop med andra tjänster hela tiden? Vad är disruptionen? Vad är det som ni vänder upp och ner på marknaden? Vad är det som är helt nytt i det ni gör? Och det här är en liten, kuggfråga säger man. Det här är en liten kuggfråga. För att man får inte vara för tidig. Er som är lite äldre kommer ihåg kanske Boo.com. Jättemycket pengar in i ett e-handelsbolag. Det var väl 98 och sånt där. Ingen lyckades i princip någonsin handla där, för att systemet sög och allting runt det sög. De var alldeles för tidiga, för folk var inte där. Det fanns inte infrastrukturen, det fanns inte tekniken, det fanns inte förtroendet. Vi kan titta på Palm, ni vet Palm Pilots som vi använde. Samma sak där, man var ute för tidigt, och vem kom sen? Apple, och så tog man hela marknaden. Så att det är inte alltid bra att vara först, men man måste tänka på, hur kan vi hitta en mogen marknad och vända upp och ner på den? Och ett fantastiskt företag är ju Amazon. Var hittar vi bokhandlare? Det finns ju knappt några bokhandlare kvar, eller hur? De suger upp hela marknaden, och nu har de börjat göra samma sak för elektronikhandeln i USA och England till exempel. Så hitta de här där vi vänder upp och ner på marknaden och kan växa. För det finns nämligen en hemlighet. De stora drakarna har stora, man kan tycka så här, men det borde väl de göra. De borde väl växa det här. Men de gör inte det, för att det är för stor risk. Den här nya marknaden är kanske bara värd till en början 20 miljoner per år. Vilket är alldeles för litet för ett stort företag. De vill ha 200 miljoner minst om de ska gå in på det. Så de gör inte det. Ni kan ta den marknaden och sen öka den massivt. Det finns en jättebra bok ni ska läsa. Innovators Dilemma heter den. Läs den så kommer ni förstå varför man, de här stora företagen man tycker är självklara som borde innovera, inte gör det. Get your customer laid, paid and made. Det här är inte jag som säger de här kloka orden. De kommer från Dave McClure, 500 Startups. Och det är egentligen, vad ger din produkt? Vad är det din startup faktiskt ger din nya kund? Blir du laid? Vi har appen Grindr till exempel. Dating för gaykillar som har bara exploderat och satt en helt ny trend när det gäller datingappar. Vi har Facebook har ju till viss del den funktionen också. Ni vet väl varför Poke finns, om jag säger så. Gör den att jag tjänar mer pengar. Basecamp som jag pratat tidigare om idag är typiskt sån. Det hjälper mig att bättre hantera mina projekt så jag kan tjäna mer pengar. Eller do you get made? Det vill säga, kan jag skapa kontakter, inflytande på något sätt som ökar min makt? Twitter skulle jag vilja säga är det. Vi har pratat tidigare idag om Twitter-toppen, om inflytande. Typisk sån grej. Jag kan använda det som en plattform för att göra mig mer känd och skapa mer makt. Väldigt många startups börjar att jobba och kommer aldrig i mål. För att men vi måste ha den här featuren, och vi måste ha den här featuren, och vi måste ha den här featuren. Så att det bara växer och växer och växer och blir svårare och svårare. Och hitta minsta produktnivån, minimum viable product, som man först släpper, handlar om att skala bort. Men det handlar också om att hitta det i sitt produktsegment som är minimum viable product. Och det är ju helt annorlunda om man gör sig en app för
Andreas pratade om den här systembolags API när man kan kolla så här, vilket vin har högst alkoholhalt. Det är en grej. Men om till exempel en väldigt populär kategori idag så är ju fotodelningsappar. För 2 år sedan när iPhonen kom, då behövde den inte ha mycket features, för då var det bara coolt att man kunde dela dem på flickor via iPhonen. Idag så har vi Instagram och en massa andra fotodelningsappar, så nivån för minimal viable product har ökat dramatiskt för att du ska få någon traction med din produkt. Men skäms lite när ni släpper första versionen, för då börjar man få rätt nivå. Den ska inte vara fullkomlig. Och inte minst, glöm inte att göra ordentlig research. Vad är det era kunder vill ha? Förmodligen inte det ni tror. Använd alla fantastiska resurser som finns på nätet. Bygg inte saker själva. Det finns vissa utvecklare som helst nästan vill börja koda binärkod. Gör inte det. Använd de bra verktyg som finns med frameworks och så vidare. Hitta partner som ni kan jacka in i era system. Sen om det är Mailchimp eller det är olika frameworks. Eller vad det nu kan vara. Så bygg så lite som möjligt. Hitta oss själv och kopiera och samarbeta med andra. Ni ska inte uppfinna hjulet. Hitta eran wow-faktor. Idag så köper vi på känsla. Väldigt, väldigt mycket. Vi vill ha saker som är snygga. Vi vill ha saker som ser bra ut. Och man kan se att användarna ställer högre och högre krav även om man jobbar i något jättetrist business-to-business-segment. Vi vill ha grejer som ser bra ut och den nivån höjs också hela tiden. Idag funkar det inte att släppa någonting som kanske är nyttigt och kanske superbra tekniskt men ser ut som skit. Ingen kommer att använda det. Ni måste hitta hur eran produkt kommer sprida sig. Hur får ni nya kunder att sprida eran produkt? Dropbox har ett jättebra sätt. Man erbjuder, om du tipsar dina kompisar så får du 2 gig extra. Bjud in dina samarbetspartner så att man bygger in en viral spridning i produkten hela tiden. Och det är jätteviktigt. Hur bygger ni in den här virala spridningen redan från början i produkten? Och det måste ni ha med idag. För att det är ingenting, alltså ni kommer inte ha råd att hålla på med en massa marknadsföring. Och så kanske ni tänker så här, ja men vi ska vara delaktiga med sociala medier och göra reklam och sånt där. Ja, till en viss gräns. Men fortfarande, det är massor med andra startups som vill vara med och slåss om er uppmärksamhet. Så ni måste redan bygga in i tjänsten eller produkten från början hur vi sprider den till andra. En av mina pet peeves är att svenska startups är jättedåliga på att synas utomlands. Och nu tänker jag inte prata om Spotify och SoundCloud. Man använder lite mindre för startups. Vi tänker gärna, vi har precis så stor marknad att det funkar att vara en livsstilsbusiness och bara hålla till i Sverige. Tittar vi på israeliska och danska startups, baltiska startups, så är deras hemmamarknader alldeles för små för att du ska ha en vettig business bara i hemlandet. Och den dagen du vill ha pengar eller du vill ha bloggare som skriver om dig, så måste du ha gjort kontakterna redan från början. Det funkar inte att komma på så här, vi ska släppa om en månad. Nu ska jag börja kontakta bloggare och göra relationer med dem. De måste du redan ha på plats. Vill du jobba med en större verksamhet så måste du 1,5-2 år innan du ska ha pengarna så måste du börja göra kontakter med investerare. För att du måste börja jobba upp ett förtroendekapital hos dem. Det kan inte bara komma liksom, nu behöver jag pengar. Så ut och nätverka, var med på investerarträffar, var med på internationella event, nätverka, lär känna folk och så vidare. Och ett jättebra sätt är att intervjua dem. It works, jag kan attestera till det. Prismässigt.
Vad har ni för konkurrens? Ni är små. Ni gör saker på nya sätt så ni kan prisa ut de större konkurrenterna som sitter med en massa overheadkostnader och mellanchefer och grejer. Ni kan göra det snabbare och ni kan slå undan benen på dem fullständigt genom att erbjuda en billigare produkt. Därför att ni kan göra på saker på ett helt annat sätt. Ibland också kan det vara bra att skruva upp priset ordentligt. För det kan vara vissa tjänster som inte finns idag och som folk, framförallt företag, är beredda att betala. Men ha med hela tiden den här prisfrågan. Och gratis är aldrig gratis. Gör inga startups som går ut på att saker är gratis. Varför är vissa saker gratis? Till exempel Runkeeper, en av mina favoritappar. Vad gör de? Jo, de aggregerar hälsodata som de kan sälja till andra. Vad gör Foursquare? Jo, de aggregerar kartdata som de kan sälja till andra. Vad gör Googles alla produkter? Jo, de säljer på oss en massa annonser som vi ser när vi får utnyttja de här. Så tänk, vi kan ta Firefox. Hur får Firefox sina pengar? Jo, de får, tror jag, 300 miljoner dollar av Google för att de är default sökmotor. Så ni måste ha er produkt gratis, så måste ni ha en second base, så att säga, där ni kan få in pengarna. Och det måste ni ha redan från början. Annonsfinansierat funkar inte om ni inte är nästan med samma trafiknivå med minst Aftonbladet. Och sista, jag har 2 minuter kvar. Sunk cost fallacy, nu har ni lärt er ett nytt uttryck. Det vill säga, kasta inte bra pengar efter det dåliga. Låt oss säga så här, ni utvecklar er startup. En månad innan ni är färdig med er beta-release så kommer det stora företaget ut med en likadan produkt fast som är mycket bättre och de har redan kunderna. Vad gör ni? Ett, så säger man så här. Ja, men shit, men vi är ju nästan klara. Så vi skaffar in lite mer pengar, vi jobbar lite mer och så försöker vi. Det är att kasta dåliga pengar, eller bra pengar till dåliga. Istället, hitta en annan vinkel, gör en pivot. Och det var jätteintressant, en av de amerikanska startupsgurusarna, Jason Calacanis, driver Mahalo som var väldigt uppbyggt på sökmotortrafik. Google kommer ut med Panda, ny sökmotor-release som ändrar hela algoritmen. 3 dagar efter det så gör han en pivot på hela företaget. För han inser att vi kommer inte kunna tjäna lika mycket pengar på att göra det vi har gjort på grund av den här nya algoritmen. Så de ändrar hela inriktningen på företaget efter 3 dagar. Det är att inte kasta bra pengar efter dåliga, utan man måste ha en snabb responstid. Så tänk efter, när det händer stora saker, hur snabbt kan ni reagera? Tack! Jag tror att Britt och DeepEd kommer börja om 10 minuter, right? Ja, så nu har vi 10 minuter på frågan, om det är någon som undrar. Alla är fullständigt. Vad ska jag säga nu? En enkel fråga. Vad heter boken som sa Innovation? Innovators Dilemma. Clayton Christensen. Den är jättebra. Det finns en annan som heter Nail It and Scale It som också är riktigt, riktigt bra. Jaha, alla, det här var så tydligt så ingen har en enda fråga. Okej. Men om det är någon som har någon fråga eller om ni har en startup som ni vill ha lite pitchhjälp på så hogga mig. Ja. Vad har du? De inriktar sig på utbildning faktiskt. Jobbar nu med appar. Det är så här, hur spelar du gitarr och mycket sånt. För där såg de att där finns det en, alltså inte utbildning i form av skolutbildning utan mer sådana här how-to-grejer. De hade liknande innehåll förut men då hängde det bara på sökmotorerna att man skulle upptäcka det. Så nu har de gått över och jobbat mer med appar som de faktiskt kan sälja liksom direkt i App Store. Affärsbilar i Sverige.
Ja, det finns väl säkert om vi letar lite tre stycken i Sverige. Så att jag ska säga så här, ha inga som helst förväntningar på att du får svenskt kapital. Du måste bara få kapital idag. Det finns mycket amerikanska investerare, speciellt änglar, som nu går över till Europa och tittar. Därför att amerikanska startups är galet överprisade. Du kan få ett jättetydligt exempel. Bambuser fick, tror jag, 15 miljoner svenska kronor av ett norskt bolag. Kik, som var deras amerikanska motsvarighet, såldes till... Var det Skype, tror jag? Fan. Jag kommer inte ihåg vem de såldes till. För 20 miljoner dollar. Bambuser är den mycket bättre produkten, rent tekniskt och så vidare. Så att det, alltså, svenska bolag är ur amerikansk synvinkel skitbilliga. Vi blir jätteglada om vi får så här, vi fick 1 miljon. Och i USA så är liksom 1 miljon dollar, det är 7 miljoner kronor, det är en hyfsat låg investering. Så att det, vi har helt olika, så det gör ju det att smarta amerikaner ser ju att i Europa kan vi hitta billiga bolag och folk som jobbar till låga priser. Å andra sidan, tittar man på exitvärdena, så har vi ju betydligt bättre exitprocent pengamässigt i Sverige, det vill säga vi har lägre investeringar och lägre exit, men procentmässigt i förhållande till exit och investering så får man mer ut av pengarna i Norden än vad man får i Silicon Valley. Har du tips på affärsänglar som riktar sig in mot just Europamarknaden? Eller som du kan dra som referens eller så? Eller som du vet? Nej, alltså det, änglar är jättesvårt, så jag skulle säga att försök hitta folk till en början i din vertikal som har ett intresse av att se nya bolag. Jag fick en kontakt med en till mitt nya bolag, internationell branschinsider som sitter i Ryssland, som sa att jag är villig att ge pengar. Kontakter, jag behöver hitta fler investerare, men då har man ett första löfte så är det lätt att hitta fler. Så att, men glöm Sverige, kan säga, och det har mycket att göra med också hur vår skattelagstiftning ser ut. Man uppmuntrar inte den här typen av investeringar. Inga mer frågor? Tack!